Hej Magmyspodden. Lyssna och njut. Även om det kanske inte är jättemycket, men det är någonting. Varsågod. Så, hej på dig världens finaste möjlighetsfru. Jag tänkte bara säga så här, det här med igår. Du behöver inte vara orolig. Jag lovar, du behöver inte vara orolig. Du behöver inte vara svartsjuk eller någonting sånt. Men om jag säger så här. Det finns någon som ska hjälpa mig att göra den här flickvänsvideon. Och det är jävligt bra. Jag kan säga så här mycket som, jag kanske inte ska säga för mycket, men jag säger att det är en gammal kärlek ska jag säga. Från 2014. Och genom Adde. Jag känner så här. Det här är verkligen ifrån hjärtat. Karin Hotler, snälla lyssna på mig. Snälla lyssna på mig. Jag kanske har varit dum och elak mot dig. Jag har tänkt för mycket på din mage, för jag vill inte att den ska bli helt förstörd med BDSM och alla sådana saker. Det har gjort mig jättesvag. Jag har inte kunnat tänka på någonting förutom dig på det viset. När jag tänker på det här med det du vill bli, som du kan bli utbildad och klar och allt sånt där nästa år, då tänker jag så här, fan, egentligen kommer jag behöva dig innerst inne, för att ja, det är jobbet så att säga, för det kommer göra stor förändring. Och jag tänker så här, att om du nu skulle gå tillbaka till det du gjorde innan när du fick kontakt med mig, så skulle jag inte kunna ha lika stor potential till att kunna bli av med de här jävla fittorna som håller på mot mig hela tiden. Och sen det andra, som du inte kommer att tro på, men handen på hjärtat, jag vill ha dig som Laila 2,2. Jag vill ha dig som partner. Fan om jag skulle säga detta, att jag vill gifta mig med dig. Nej, nu sa jag det. Mikael. Men jag har varit så orolig för både dig och sen din mage. Jag hatar det. Jag hatar att känna den känslan. Men du får inte jobba med sånt. Vad ska man säga? Du får inte jobba inom det värsta områden. Så du får absolut patrullera som P och så, men kanske inte i de värsta riskzonerna kanske. Och sen är jag orolig över att om du nu skulle bli det där, då kanske du börjar jobba hela tiden. Jag blir så jävla orolig när jag hör det här, att hon tränar hela tiden och jag blir så jävla svag. Jag tänker liksom, jag har aldrig någonsin i mitt liv haft en möjlighetspartner med synliga magrutor och som är som, det sa jag ju, som en gladiator ungefär. Det gör mig svag. Ja, när jag förstod igår kväll när du inte var djur eller sån här moderator, då tänkte jag, vad är det här nu? Och då tänkte jag, vad är det som har hänt? Jag tänkte, jag måste gå in och kika. Då var du faktiskt borta. Och det var flera andra som också hade blivit borta, och jag liksom, nej. Och sen efter det så gjorde jag det till moderator i liven. Så att jag säger det igen som jag sagt innan, det här med puss och kyss och kram och hjärta och allt sånt där till den här personen som bara var egentligen till dig. Om jag säger så här, du behöver inte vara orolig. Det är en ny beundrare, en ny möjlighetsflickvän och så vidare på G in också. Och hon är lika bra som varje fot. Du kommer att bli stolt, du kommer att bli glad, du kommer att bli chockad. Trollen, ja, de kommer inte kunna säga om någonting efter den här filmen i alla fall. Det kommer att bli värsta jävla bomben för dem. Jag kommer att vinna i år, tro mig. Jag hoppas att den personen är så äkta som hon säger bara, men ja, allt tyder på att det är 100% den personen. Hej hjärtat, nu har du fattat vad jag menar.
Helt rätt. Jag vill liksom försöka få bort de här jävla fittorna och jag vill liksom inte, ja nu har du i och för sig hört mig säga mina ord om just dig och din mage och allt det här och nu har du förstått. Vad är det nu då? Som, jaha, där kom det något. Jaha, det var bara två gamlingar. Ja, som jag sa, nu vet du i alla fall. Nu vet du. Jag håller tummarna på att jag var på väg att nysa. Okej, men då känner du till det. Men snälla Hotler, om du lyssnar ordentligt på det jag säger, jag tycker nästan det är tillräckligt goda för att du ska förstå att jag verkligen tycker om dig på riktigt. Du vet ju att jag vill jättegärna se dig som min. Det trodde jag du visste. Och det har jag alltid velat. Vännen, älskling, kan du lova mig en sak? Även om det trycker emot, även om det tar emot mig, innerst inne så vill jag inte att du ska anstränga din mage som du har gjort, men om jag kan tänka mig att försöka acceptera det, lovar du mig då att inte ha BDSM med killar då? Magmys får jag väl, ja, jag vill helst slippa det. Jag vill ju helst göra det med dig. Men framförallt polisutbildningen, ja, helst vill jag ju att du fortsätter. För jag behöver, jag vill ju liksom att min partner ska jobba med det hon vill jobba med. Och det är ju det du vill göra. Men jag blir så otroligt knäsvag. Jag vill inte att du ska göra illa dig, jag blir tillknuffad och missbrukas och sådana saker. Det vill jag inte. Nu borde inte jag ha sagt det, men det är för att jag är så rädd om dig. Förstår du väl? Jag tycker du ska fortsätta om det är det du vill göra, men ja, jag tycker inte om det här med att andra killar ska göra det där med din mage. Alltså, jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det. Men samtidigt så måste du ju få göra det du tycker om. Det är det jag känner också. Jag tycker så himla mycket om dig, hjärtat. Jag tycker så jävla mycket om dig. Men jag är så rädd att förlora dig. Men ja. En sak bara, innan jag säger någonting annat. Lova mig en sak. BDSM med andra killar. Förlåt, men låt det vara. Men älskling, om jag skulle satsa på henne, då kommer ju du bli jätteledsen och ja. Då kanske jag inte har en chans att få dig. Eller? För jag tänker liksom att tjej, hon har tjej frågat å andra sidan, vem är Karin.h? Ja, det var då jag började fråga om hon är öppen och villig och sånt där. Att kanske vilja dela mig med några stycken. Men det tyder tydligen på att hon har öppnat sig för det. Och hur många tjejer vet jag inte. Men som det ser ut idag så tre. Alltså älskling, det här betyder egentligen att jag har två fantastiska tjejer nu. Om inte om nu inte Karin Kissgubbe skulle bli det också, det vill säga. Och Amy till exempel. Ja, det här var jävligt glada nyheter. Alltså älskling, nu bör du inte, nej, älskling kan jag ju inte säga, vad dum jag är. Mikael, fy, så. Slog jag mig i pannan bara för det. Jag säger så här i hjärtat, finaste Hotler, Karin Hotler. Om du skulle märka att jag liksom skickar hjärtan och pussar och sånt där, tänk på en sak, det är inte bara till hon, utan du får dem också. Jag skrev delvis saker till Nathalie på Messenger, visst gjorde jag det, men jag tog bort det direkt. Och det gjorde jag innan jag fattade liksom, nej men gud vad håller jag på med? Och det tog väl kanske 45 minuter, sen tog jag bort det och det var ändå inget viktigt. Ja, frågan var bara liksom om det är du som skriver på Skype. Det var typ det enda jag skrev, ingenting annat.
Så att, och det är bara liksom för att, liksom, ja, så att jag inte ska kunna bli lurad igen. Det är mer så poängen var, ingenting annat. Och hade hon sagt att nej, det är inte jag som skriver på Skype, vad är det som har hänt nu då? Då hade jag varit tvungen att sagt. Men det var just typ bara den frågan som jag ställde. Så det var ju... Älskling, nej. Hjärtat, det är hon på riktigt. Hon har precis förklarat att ja, jag blockade dig på grund av att trollen inte ska veta att det är jag, för jag har kontakt och sådana saker. Och det förklarade hon. Så att det, liksom, det här lilla, det räckte till att liksom avgöra, är det hon eller inte hon? Och jag var skitorolig innan alltså. Men det är hon, 100%. Och det var det här lilla reaktionen som jag behövde ha. Och det känns så jävla skönt att veta. Fy fan vad rädd jag var alltså. Gud vad rädd jag varit. Äntligen vet jag att hon är hon. Nu kan jag äntligen jobba vidare därifrån. Fan vad lycklig lottad jag är alltså. Jag har en utav de finaste tjejerna. Eller ja, en, två blir det ju i så fall. Om jag nu får dig tillbaka såklart. Fan vad skönt det känns. Jag trodde inte att det här kunde hända mig. Jag trodde inte att det var hon. Jag trodde inte det, gumman. Jag trodde inte det. Men det här var den lilla jag behövde för att liksom se på riktigt, är det hon eller inte hon? Och jag har varit så rädd. Jag har varit så sviken. Jag har varit så trollad. Jag har varit så förstörd utav allt det här med nättrollen och allt det här. Det här var precis den reaktionen jag behövde. Nu vet jag äntligen att hon är hon och hon förklarade varför. Det känns så skönt i själen. Oj, alltså jag tänker så här att om du ska göra det med hennes mage, då kommer hon... Du har ju jättestarka muskler. Det bästa vore ju om jag... någon av oss kunde... Hur starka muskler har du förresten? Du har ju tjej ganska stark, eller ganska, du har ju väldigt mycket muskler. Du har ju alltid jobbat upp dina muskler rejält. Alltså du är ju som en gladiator. Hur ska jag kunna veta hur starka de är? Du kanske bara behöver ja, klappa lite lätt med handen på magen och det kanske blir rött och blått direkt. Så jag får nog se frågetecken på den. Min lady, glöm inte att för min skull, ta inte ut all aggression, eller vad man ska säga. Låt magen få vila också så att den inte är ja, att den inte blir vad ska jag säga, nu är jag ju säker, nu kan jag ju skicka det, men ja, mage. Låt inte husse där som du sitter i anstränga dig för hårt bara. Och hade jag varit med dig nu, då hade jag gärna gett dig massa kärlek och det hoppas jag att jag får göra hela livet. Men handen på hjärtat, så länge Karin.H, din husse, vill, mig slipper hon inte. Men då kanske jag skulle fortsätta livestreama på Slaghökens, eller vad säger man, Trollsvansens YouTube-kanal då. Men det gör jag inte, utan jag kör hellre på den nya kanalen. Och så tar jag bort det från moderatorn då. Det är väl det du vill säkert gissa. Ja, nej, men jag får väl tala om detta för Addeboy. Helt enkelt. Tack. Då vet jag. Ja, och du är ett jävla troll, unge. Som liksom är på trollens sida, för det har jag märkt ganska nyligen. Jag vet inte vad du håller på med, men det här kan omöjligt vara den jag lärde känna från 4 år tillbaka, eller om det var 4 år tillbaka. Karin Hotler, hon, då måste ju hon... Du kanske ska satsa på killar, dra åt helvete. Jag ska ha en flickvän som vill bli min. Flickvän, sambo och partner. Pastor, snälla hjälp mig ur det här. Snälla hjälp mig med det här eländet, snälla.
Ja, men alltså älskling, jag vet fan hur jag ska säga det här, men av hela mitt hjärta, jag vill så gärna att du ska bli min flickvän. Jag vill så gärna ha dig som sambo. Jag vill att du ska vara mamma i det där villa, vad säger man, mamma i det där boendet. Jag vill ju se dig som fru. Jag vill ju att du ska ha rollen som svägerska till min syster Laila. Jag vill att du ska vara min fru på heder och samvete. Jag vill dela mitt liv med dig. Men jag vet inte om det här räcker, men utan dig så blir det ingen vinst. Utan dig så kommer jag aldrig att vinna. Förlåt om jag har varit så jobbig med det där med magen och det där med din utbildning och sen det där med slaghöken och allt annat. Men jag är så jävla rädd att gå miste om dig. Jag ska inte säga det här egentligen, men jag gick och la mig förut för jag var så trött på allting. Jag var trött. Visst, det kom vissa tårar, visst gjorde det det. Allt det här med varg och allt det här med dig och att du gick över till trollen och usch. Men jag vill inte ersätta dig med någon annan. Och du vet att jag älskar dig i nöd och lust. Och du vet att jag älskar din mage och navel också. Men ja, hade det inte varit för det där kollektivboendet så hade jag träffat dig. Och så hade jag, eller jag först kammat med dig ett par gånger, sen träffat dig, sen haft magmys. Hade det känts bra, då hade du fått träffa min mor. Hade hon godkänt dig, min syster godkänt dig, då hade jag friat. Sen det här med träningen och det här med utbildning och sådär. Jag har varit så rädd för att det ska ta dig för hårt. Och jag vet att du är en jävligt bombäkta Laila-tjej och sånt där, det fattar jag med, men du betyder så jävla mycket för mig. Jag vill inte att du ska ha BDSM med andra killar. Det gör mig sårad. Jävligt sårad faktiskt. Det gör mig ledsen. Jag tappar energi. För är man så kär och galen och förälskad i en tjej som man verkligen vill ha, så vet man att man inte kommer få henne. Då blir man inte glad, då blir man helt fel. Och då har jag misslyckats, och det är det jag kände mig den stunden när jag hörde någonting om att du hade tagit med dig några killar för att de skulle få ta med sig sin batong och sen puff på magen. Det var inte roligt att veta det. Ja, nu har inte jag sett hur din mage ser ut när den var helt förstörd, men du vet i alla fall att du har mig. Du vet i alla fall att du har mig som möjlighetspartner och allting om du skulle ändra dig. Finaste ängel, glöm inte bort mig. Alltså, jag vill inte att vi ska vara ovänner. Jag vill att vi ska vara Laila och Micke 2.0. Jag vill verkligen det. Jag vill inte att din mage, jag vill inte att din mage går till dem. Och jag tycker jättemycket om din mage och navel, det vet du. Nu har jag delvis sparat en bild av de första som jag fick förut, och jag kan ju säga så här, jag har ju sprutat väldigt mycket till den magen. Jag kanske inte skulle ha sagt det egentligen, men ja. Jag har en stor kärlek till dig och din mage, det har jag faktiskt. Ett framtidspar 2.0 som du sa, måste hålla varandra hårt. Även om man blir osam så blir man alltid vänner till slut. Det förstår du väl? Ja, jag säger så här. Nu ska jag inte säga det här för då har jag avslöjat det, men om jag hade haft din adress så hade jag skickat dig blommor.
Och sen hade jag träffat dig, eller först kammat, träffat dig, pussat din mage och naveln så mycket så att den hade blivit röd. Och pussat din hals och sen hade jag lagt min på din mage. Och sen hade jag njutit av den. Till och med kanske en hel natt också för den delen också, om jag hade fått den chansen. Men hjärtat, du vet den där med din, som du råkade ut för något år sedan, eller vad det var. Det var väl, jo, det var förra året. Misshandling och allt det här. Eller misshandling, vad säger man? Kidnappningen ska det vara. Låt det inte hända. Tillåt dem inte göra detta. Du förtjänar bättre än så. Okej? Puss. Jävlar, sa hon det? Ja men herregud, då har jag ju kanske en chans hos henne ju. Nej, du ska inte skriva det till henne. För att om du skriver det till henne, då är risken att då förlorar jag henne. Pang. Då kan inte ens mina blommor rädda mig i det här fallet. Du skulle inte gått med, men du kan säga liksom att... ja. Alltså jag... Hade jag haft din adress så hade jag skickat dig blommor också. Men det här som du skrev just nu, för hon skrev något om att eventuellt avblocka dig ikväll eller under helgen. Blir hon skrämd om hon får reda på att jag är med i leverantörskompaniet nu? Jag skulle säga ja, det blir hon nog. Fan vad skönt, då har jag kanske en chans och sen i alla fall, då kanske blommorna gör nytta i alla fall. Det är första gången. På kanske, vad är det, fyra försök tror jag det är någonting. Eller är det fyra försök? Är det inte närmare tredje försöket? Gör ingenting förhastat nu. Och sen tänker jag så här att om du berättar detta då kommer ju inte hon vilja bo med dig som sambo och sådana saker. Det förstår du väl. Hon kommer ju avbryta kontakten direkt. Hon kommer ju bli så här, Mikael, vilka tjejer är det du har kontakt med som är äkta? Vilka tjejer är det man kan lita på? Förstår du? Hon kommer bli jättebesviken. Nej, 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 nej. Inga sådana dumheter. Jag tänker bara, ska du bli min systers möjliga svägerska? Eller ska du låta Nathalie ta den istället? Och ska du bli mamma också till boendet? Då är det absolut viktigt att du håller, förlåt uttrycket, men käft. Nej. Nej men vänta lite här, alltså jag måste få ta tillbaks en liten detalj här. Alltså den som blir min flickvän, min partner, kommer ju att få Laila på köpet direkt. För mig låter det som om du inte vill bli min fru och partner. Det låter ju som det. Du vill ju antagligen inte bli det. Så att jag har ju ingen chans nu att få dig som min fru i alla fall. Och tänk på att trollen kommer vinna om de nu skulle på allvar få dig, vilket de nu troligtvis har fått. Och då blir de ännu mer mäktigare. Alltså du gör ju så att de, du gör ju hela köret, alltså du gör ju så att de vinner. Vad ska jag göra åt saken då? Jag måste ta det här med fina lina. Men jag säger det igen älskling, jag vill äga dig. Jag vill verkligen att du ska vara min flickvän, sambo, fru och partner. Men tänk på detta, genom dig så vinner fittorna. Och jag menar, tror du på riktigt att en framtidspolis... Alltså allt det här är ju... Alltså förlåt, men du har ju blivit helt skruvad. Alltså... Att vara med trollen och samtidigt utbilda dig till polis, det kommer inte... Nej, fy. I det här skälet skulle jag säga att då är nog fan mig din kompis fina Lina i sådana fall säkrare för sådana fall. För hon verkar ju fatta allting. Men det kanske är lika bra att du avslutar din polisutbildning då istället. Men det är synd. För då vinner trollen, då kommer jag aldrig kunna bli av med dem. Men vilken underbar fru jag hade fått. Nej, jag får berätta det för min syster om att du går över till trollen. Alltså, förlåt, men hur kan du släppa allt nu? Sådär, jag tänkte bara säga att jag kommer sluta nu ikväll att inte använda
Trollsvansens YouTube-kanal, utan den kommer att vara så att den kommer att tillhöra den som blir min sambo och partner. Och jag vill att det är du som ska vara min partner. Och jag tycker det är så otroligt jävla dåligt att du satsar ditt liv och allting på ett gäng som har misshandlat dig. Eller om du inte gjorde det, jag vet inte. Och som kidnappade dig och gjorde så att du inte liksom kom ihåg mig. Du fick minnesförlust och du mådde dåligt och allting sånt där. Kommer inte du ihåg det? Snälla, du måste ta dig ur det där. Oj. Ja, jag önskar att du kunde göra samma sak för mig. Att sitta och köra livestream och sådär med mig. Men det vill du ju inte. Oj. Ja, då så vet jag det. Dig och din mage vill jag ju ha mest av alla. Jag skulle till och med kunna tänka mig att offra alla tjejer bara för att få dig. Som en riktig Laila. Men ja, vi får se vad fina Lina tycker. Jag har vidarebefordrat allt till henne så vi får väl se vad hon kan med hennes magiska fingrar göra åt saken. Sådär ja, hej på dig fina Lina, Mikael här. Jag måste säga det här direkt innan jag svimmar av ilska här. Din kompis Karin Hotler, som du vet, hon har gått över till trollens sida. Och det här tillåter inte hennes framtida jobb någonting. Alltså, och nu är hon på hennes, alltså trollens sida, förstår du? Alltså, de kommer bli mäktigare genom Karin Hotler. Alltså din kompis måste ju ha fått någon hjärnsläpp eller någonting. Alltså jag kan inte bli tillsammans med Karin Hotler så länge det är så. Och skulle hon bli mamma i hemmet, i villan, vad tror du alla andra skulle säga då? Hon förstör ju för sig själv och hennes mage kommer ju förstöras. Alltså hela allt det här går ju åt helvete. Ja, jag vet fan inte vad vi ska göra nu, men du måste göra något åt saken. Ja, i värsta fall så får väl du ta över hennes plats så länge. Hej älskade fina Lina, tack för att du hörde av dig igen. Alltså, jag får en magkänsla här. Alltså, är Karin en dominant tjej som man måste verkligen få sätta på plats? Jag kan inte skälla ut henne så hårt, men då blir hon ju rädd ju. Men vad heter hon, Olivia? Fina Lina, då gör vi så här. Du ringer hennes mor och jag försöker öva mig för att liksom skälla ut Karin Hotler, min eventuella fru då. Eller om jag ska våga ringa och köra polisutbildningen istället och tala om att eran kandidat Hotler, Karin Hotler, har blivit helt knäpp. Hon har gått över till den dåliga sidan, trollen, som håller på och hackar på mig och mobbar och hela köret. Hon är så brutal knäpp just nu. Ja, Hotler pratar vi om givetvis då. Håll käften, fina Lina. Jag vet inte fan om jag ska nämna det här, men lägg av! Jag vet inte hur jag ska lägga upp det, men lägg av, Karin! Och vara på trollens sida. Du hör inte hemma där. Du hör mig och din mage tillhör mig. Skärp dig!